kör vi ner med. Hej och välkomna till en ny video här på Familjevecka för vecka. Det är så här att veckans fråga gör comeback på Familjevecka för vecka. Vilket är superbra för att det ger mig lite stöd. Så, men den här veckan lyder frågan så här. Vad har ni för tips för att få era barn att testa ny mat? Och alltså... jag vet inte. Ni som följer vår egna kanal har väl kanske precis sett en video där jag nämner att Mila har varit inne i en period nu i 2 veckor där hon bokstavligt talat bara har ätit macka och välling. Alltså hon har inte ätit något annat. Det är inte något jag bara säger utan det är de 2 grejerna hon har ätit. För att hon hade en kindtand som kom upp. Så jag kan förstå att det kan vara frustrerande att få ett barn att testa nya maträtter. I och med att jag har haft svårt att få i mitt barn mat överhuvudtaget. Men jag vet inte. Jag tänker så här att enda sättet att få barnet att våga testa nya maträtter är väl kanske att ha en varierad kost hemma. Vilket jag också vill poängtera är lättare sagt än gjort. För barnet kanske bara äter korv. Jag vet hur det känns. Och det är svårt att komma på maträtter i vardagen. Men då ska ni se den här videon. För jag har nämligen 48 maträtter som jag vill tipsa er om. Då tänker ni 48, varför inte 50? Men i ärlighetens namn, jag kom inte på fler. Men jag tänker att ni får fylla i de 2 sista maträtterna och tipsa mig. Men helt enkelt, 50 eller 48 tips på enkla vanliga maträtter. Och det kommer inte vara några recept eller sådär nu. Utan vill ni veta recept eller något sånt där så brukar jag använda ICA. Det är typ de som jag tycker är bäst. Så, är ni redo? Alltså ska jag nämna alla maträtter eller ska jag kanske bara länka i beskrivningen eller i en kommentar? Nu kör vi. 1 minut, 48 maträtter, nu. Köttfärssås, carbonara, fisk och kallsås, tacos, hamburgare, halloumiburgare, korvstroganoff. Ni får se att jag tittar här för jag har en lång lista här. Pastasallad, thaiwok med kokosmjölk och så finns det pulverpåsar på affären. Pad thai, köttbullar med mos, köttbullar med stuvade makaroner, pyttipanna, potatisbullar, hemmagjord pizza, taco pie, snitzel med typ gräddsås eller bea, kött och pompa, obea, falafel kebab eller vanlig kebab, flygande jakob, rotfruktslasagne, makaronipudding, lax med sån här sås, typ såhär abbasås som man bara häller i färdigt, korv med bröd, pulled pork, kassler med stuvad majs och ris, har jag inte testat den faktiskt, vi ska testa den här veckan, vårrullar med ris och sötsursås, enchiladas, kyckling och broccolipaj, ost och skinkpaj, lasagne, gratinerad kassler med ananas, nuggets med curry eller mango chutney dip, tikka masala med naanbröd, pasta pesto med räkor, tandbiff och tzatziki, fisk med romsås, pannkakor, ugnspannkaka, gorgonzolapasta, det är min favorit för övrigt, tortellinigratäng, biff wok med ostronsås, färsig vitkålspanna, thaifisksoppa, kycklingpasta med soltorkade tomater, pasta med kalkon, mozzarella i tomatsås, lax och hummus, logi, nieman och biff stroganoff som är min farmors recept. Och sen som sagt, 2 stycken rätter till som ni gärna får fylla ut. Och som ni märkte, det är liksom inga avancerade rätter för att jag är ingen kock. Jag hatar när det är jättemycket ingredienser utan det ska bara gå fort. Vet ni inte vad ni ska äta ikväll så hoppas jag att ni vet det nu. Nemi! Vi sitter i bilen som ni ser. Och då kanske ni undrar varför. Jo, vi ska åka och storhandla nu. Lite passande till den här videon. Och ni får hänga med. Ja, på ett hörn. Och sen visar jag vad vi har köpt. Och veckans måltider. Men det kan jag prata om lite senare kanske. För det blir lite för mycket nu. Är du redo, Niman? Ska vi åka? Var har mamma lagt nycklarna? Bra fråga. Tada! Let's go! Brum, brum. Mitt mission idag är faktiskt att handla lite billigare. Fast jag tar alltid så här, ni vet, man är uppvuxen med vissa märken. Eller kanske det bara, jag, men min mamma köpte alltid typ ett visst sköljmedel. Ett märke. Och så då har det blivit att jag också har börjat köpa det. För att jag tänker så här, det är det som är bäst. Du vet, det mamma är van vid. Men så tänkte jag idag att jag ska försöka handla så billigt som möjligt. Men kanske inte budget, för jag vill ändå att det ska vara liksom, ja, bra tillverkat. Linjaman, varför ser du så gullig ut? Tidigare har jag liksom tänkt att så här, ja, men det som är dyrast, kanske inte dyrast så, men det som är lite dyrare är oftast bättre. Men det behöver ju kanske inte vara så alltid. Ska vi se hur mycket jag kan spara? Det går folk här, om ni undrar varför jag håller på och tittar överallt. Vi ser, Linjaman.
ris och Nivo. Vi ska ha ris, men det var jättemånga den gången. Pasta behöver vi med Nemi. Alltså till exempel de här två. Nu har jag kollat ingredienserna. Det är exakt samma ingredienser. Jag vet inte riktigt vart den här är tillag. Alltså den här är gjord i Litauen. Den här är Grekland. Så jag vet inte. Den här kostar, ja, den är 3 kronor dyrare. Alltså vad är ni sådana som handlar budget? Eller märkena som ni liksom är vana vid? Jag tänker alltid på alla arbetare. Men vad är det som säger att det här bara för det är fin förpackning? Att de arbetarna har det bättre? Vi tar den här. Jag har annars plockat på mig lite majs, skogaholmslimpa och skörmedel. Är det gullig eller? Supersöt. Jag glömde napp till dig. Mm. Boil in bag-ris kan jag dock inte rucka på, för den måste jag ha. Det tar så lång tid att koka annat ris tycker jag. Så det får bli de här. Som ni märker, alltså vissa grejer kan jag inte rucka på. Typ ekologisk banan. Det måste vara ekologisk. Det känns ju inte bra annars. Också nu, alltså jaga lite extra priser. Det är bra. Nu går någon bakom mig här. Och som kött vill man ju gärna ha svenskt, känner jag. Kan inte ni skriva, alltså det är ju sällan som jag ber om sådana här saker. Men kan inte ni skriva annat som här man ska tänka på? Det är klart att man alltid vill köpa ekologiskt, men ja. Andra sådana här som man inte ska stötta. Eller produkter. Det får ni skriva nu. Den här. Den behöver inte ha så stor. Den här blir bra. Okej, ni har börjat tappa det, men jag är snart klar. Men jag ska visa er det bästa nu. Anledningen till att jag åkte. Kolla in. Nam. Hur många ska jag plocka på mig? 10. Är 10 lagom, Nimi? Ja. Jag höll min budget, så det var bra. Ja, eller 60 kronor mer, men det var glassen. Så det är bra. Nu ska vi hem, packa upp allting. Och förhoppningsvis sover ni gärna. När jag kom hem igår så låg hela familjen och sov. Och Nemi somnade också väldigt fort. Ja. Och sen så fort jag öppnade min mun eller gjorde något som lät. Typ så fort jag rörde mig så vaknade Nemi. Så jag kunde inte filma när jag pratade och så här berättade om vad jag köpte. Däremot filmade jag lite bilder. Jag la upp allting på bordet, ni ser. Och det blev en ganska vanlig storhandling. Det slog mig att jag skulle ju försöka handla lite billigare. Men det gick inte så bra. För att det billigare är ju oftast sämre. Tyvärr. Alltså jag vet inte. Det vägde liksom inte upp det här billiga. Att spara 4 kronor för att det skulle vara danskt istället för svenskt. Och ja, ni förstår grejen. Jag tror det blev bara pasta och bär och något te som jag köpte som blev liksom budget. Och bären ångrar jag typ nu för att jag vet inte. Stackars bärplockare. Det är ju någon som plockar bären. Alltså det här, ja, nej, det känns inte bra. Ja, jag resonerar så här. Vi i vår familj, vi kan lägga några extra kronor. Någon 100-lapp eller 200 mer i veckan liksom på mat. Och man vet att det går bra för dem. Så då väl, vi som kan, vi borde väl faktiskt göra det. Så att de som inte kan det, inte behöver det. Om ni förstår vad jag menar. Jag tror att man kan spara pengar på andra sätt. Typ att inte små shoppa. Om det nu är hela grejen att man ska spara pengar. Så ja, det var helt enkelt den slutsats jag kunde dra av dagens handling. Eller gårdagens handling. Sen köpte jag lite glass också, såklart. Eftersom det var så bra pris. Det blev 1 till Marcus och 2 till mig. Gott, jag har smakat båda två och de är jättegoda. Nu ska vi faktiskt inte göra något mer. Jag tänkte att jag skulle avsluta den här videon. Och ja, hoppas att den gjorde någon nytta för er. Att ni fick lite matinspiration till veckans handling av mat. Så hörs vi helt enkelt nästa vecka igen. Hejdå!